knapptryckarnas sommarprat, och idag har vi med oss Robin Törnlind som ska få börja berätta. Vem är Robin? Vem Robin är? Ja, Robin är en norrlänning som flyttade ner till Östergötland och uppvuxen i Norrland, bott där, växte upp i en liten by utanför Gällivare som hade ungefär 400 invånare. Så jag har levt i en ganska begränsad del av världen, om man säger så. Sen har jag väl gjort lite olika saker i livet. Jag flyttade ner då naturligtvis efter att ha provat på lite olika typer av jobb, industrijobb och städjobb och lite gott och blandat. Bestämde mig att jag skulle börja plugga till slut efter att ha gått ut gymnasiet utan fullständigt gymnasiebetyg. Blev väl vuxen någon gång där 08 och började studera på universitetet i Umeå då, som jag hade flyttat ner till innan. Där jag körde lite taxi och sånt då. Och sen efter de studierna så gav jag mig ner till Linköping då, när jag träffade min sambo Marie. Och sen så blev det då Östergötlands södraste kommun, Åtvidaberg, eller en av de södraste kommunerna. Och där bor jag nu med tre barn och min sambo på en gård där vi sitter nu. Ja, precis, det är där vi befinner oss i detta soliga nu. Ja. Men det är intressant. Hur gammal är du, Robin? Jag är 40. Det är 41 i år. Då är du ändå halvvägs någonstans, va? Tror jag. Halvvuxen får man kalla. Ja. Ja. Men så jag jobbar ju inne i Linköping idag som verksamhetschef inom LSS-området, så jag ansvar för grupp och städer där vi har där utvecklingsstörda bor då, som har viss utvecklingsstörning eller beteendeproblematik och så vidare. Så jag har gjort det. Jag jobbar med den typ av verksamhet i, vad blir det nu, sen 2011 då, började jag inom äldreomsorgen som enhetschef, så jag jobbar med äldrefrågor då. Så jag har väl varit inom i alla fall tre av grenarna, man brukar säga äldreomsorg, LSS och omsorg och psykiatri, socialpsykiatri och sånt kanske. Så det är lite blandat. Spännande, ja. Men då har jag ju nästan den absolut mest spännande frågan, och det är ju vad som driver dig och vad som fick dig att engagera dig i knapptryckarna, för du är en av dem som var någonstans med ganska tidigt ut och har varit engagerad under hela resan. Jag är nyfiken på att höra både vad som driver dig och vad var dina egna eget engagemang kommer ifrån? Ja, alltså det politiska engagemang eller samhällsintresset har alltid funnits sedan jag var liten eller yngre då. Jag började i ett politiskt ungdomsförbund lite grann så, där mitt samhällsintresse väcktes så. Och alltid varit engagerad för förändringar. Jag har alltid tyckt om förändringar och kunna vara med och påverka. Och det är kanske därför också jag sökt mig på något sätt till mera kanske chefsuppdrag, för där har du faktiskt en ganska stor möjlighet att påbörja förändringar. Sen gäller det att man får med sig folk i förändringen då. Men det är ju också så att du har en ganska tydlig roll i att kunna påverka ännu mera. Och där börjar vi sen politik. Jag har alltid, alltså det här med direktdemokrati som knapptryckarna har, det har jag alltid haft med mig i tanken. Och jag har varit på gång flera gånger att starta ett eget parti som en del andra också gör. Så där. Just för att jag har min övertygelse på vad som behövs för att förändra Sverige eller vårt land. Så. Och då har direktdemokrati funnits med som ett inslag, även om jag har haft massa sakfrågor. Och sen nu här för kanske 2 år sedan, då var jag på väg på allvar att dra igång någonting. Men samtidigt då så började jag upptäcka knapptryckarna också på sidan om så, och speciellt min sambo som på något sätt hade följt Uffe lite grann så, som hade koll på det och sa ja, men jag tycker du ska lyssna på Uffe så där, så jag började väl följa honom lite grann och lyssna så där. Och sen kände jag bara, men vad fan, det är ju helt rätt, alltså sakfrågorna kan jag ju helt lämna, för sakfrågorna kommer ju ändå finnas en möjlighet att få fram. Det är ju direktdemokratin som är den riktiga vägen att verkligen spinna på, hänga på den idén. Så det kände jag direkt, den drivkraften slog över till bara fokusera på det.
Vilket vi också pratar många gånger om, tänker jag, att man ska lämna sakfrågorna. Det är inte sakfrågorna är ju det viktigaste, men det viktigaste är att folket får avgöra sakfrågorna. Och det driver mig verkligen att det finns en möjlighet nu att förändra vårt samhälle på riktigt. Och det gör också att jag går igång på just den här idén. Mm. Ja, det är en liknande resa som jag själv har gjort egentligen. Ja. Men den kan vi ta. Min resa kan vi ta en annan dag. Idag är det din resa. Ja. Och så är jag också nyfiken och på vilka som du berättade att du kommer från LSS och får den branschen eller den verkligheten och lite vad du ser med knapptryckarna, om man säger direktdemokrati. Vad ser du de största vinningarna och nyttorna och hur skulle du kunna förändra ett samhälle med av direktdemokrati? Ja, det är en väldigt stor fråga det där. Och jag tänker ju att det är så många olika delar i det som man egentligen behöver gå igenom, för att det är som en lång kedja och man behöver som varje liten sån här kedjering, det är ju egentligen en sak som man behöver kanske ha med i hela processen. Och jag tänker framförallt då, man behöver ju titta på våra ungdomar. Alltså det är ungdomar någonstans som startar, det är ungdomarna som växer upp och sen blir vuxna människor som då ska få mera mandat och få påverka mera. Och på något sätt med kedjan. Och de behöver ju ha en rätt utbildning från början, de behöver ju rätta värderingar för att kunna sen verka i ett direktdemokratiskt styre. För det är ju lite grann då de värderingarna som också kommer följa med i den demokratiska processen, tänker jag. Så det är ju en jätteviktig början. Att flytta fokus, tänker jag någonstans, att vi flyttar en del av samhällets resurser, tänker jag, blir en naturlig del i det. Att flytta det till barn- och ungdomsverksamheter för att bygga upp den grund som jag tycker personligen saknas i Sverige idag. Man kommer ifrån det mycket och det är min upplevelse också, att mycket utifrån ungdomar är rastlösa. Jag ser som till exempel här i Åtvidaberg mer och mer folk som skriver om ungdomar som gör det ena eller det andra. Och det tänker jag, det tyder på någonting som är fel i grunden. Jag kan inte minnas, visst man gjorde bus och sånt där, men man kanske var lite snällare, upplever jag personligen. Jag vill ju hålla med om. Och jag tänker att det är mycket, alltså ungdomarna är grunden och det är där vi behöver, tycker jag, satsa då för att kunna få ett bra direktdemokratiskt system i framtiden. Och det ska ju pågå medans vi i så fall, tänker jag, gör den här direktdemokratiska processen, för den måste ju påbörjas nu. Ja, det är ju tanken egentligen med hela riksdagsvalet och allting, att det någonstans blir en startpunkt för direktdemokratin, och det är det jag är lite nyfiken på när min tanke åker runt här och pratar med lite människor, just vad man kan ta för steg den dagen vi har direktdemokrati på plats. Ligger de vad vi kan ta för steg, ligger de vad vi kan ha då för den här typen av vinningen och nytta på olika, för du kan ju faktiskt få din röst hörd. Men precis, och jag menar, alla är ju kloka, tror jag, i grund och botten, och det är ju det som ändå på något sätt utvecklar oss. För att ser man på samhället i stort så är det är ju den här polariseringen som jag tycker pågår nu och som faktiskt har ökat. Alltså om man tittar de senaste åren så tycker jag att den är mer och mer frekvent i ökningen. Och även från etablerade partier och etablerade politiker. Och bara om vi tittar på Twitter, vi har statsråd som sitter och twittrar på en nivå som jag inte tycker passar ett statsråd, till exempel. Och det hjälper ju också till att polarisera. Så att jag är ju rädd för att klyftorna kommer bli större. Jag tror däremot att i ett direktdemokratiskt samhälle så kommer vi ju inte behöva tänka på höger och vänster. Vi behöver inte tänka på så mycket sådana saker. Utan det blir ju då sakfrågorna som blir de viktiga samhällsutvecklande frågorna. Och vi kommer ju spara, tror jag också, massa tid på det. Vi kommer ha debatter i sakfrågorna naturligtvis som medborgare, och vi kommer ha administration, tänker jag, som på något sätt utreder alla frågorna och gör analyser på dem och vilka konsekvenser det för, men
i grund och botten, samtidigt som vi utbildar våra ungdomar i god etik och moral, så kommer ju alla frågor också på något sätt speglas utav det. Mm. Och på så sätt tror jag också att vi kanske går tillbaka till att bli mindre egoistiska, som jag också kan uppleva att vi kanske till viss del har blivit idag. Och känna mer samhörighet med varandra. Jag brukar ibland tänka bara på att, ja men den dagen, säg den dagen som en fiende kommer och startar ett krig mot Sverige. Då är det ju någonstans i grunden att då ska vi alla män och kvinnor numera gå ut från alla stugor och så ska vi ställa oss tillsammans på fronten och slåss för vårt land tillsammans. Det är som lite grann den tanken någonstans som finns. Och då spelar det ingen roll om du är fattig eller om du är rik. Vi kommer alla stå där och försvara vårt land tillsammans. Och jag menar, varför kan vi inte ha den känslan nu redan? Att vi tillsammans, oavsett vart vi är, ska göra vårt land så bra som möjligt. För att vi alla på något sätt ändå tjänar på det. Och tänka inom gränsen till att börja med. Och se till att vi har en bra, stabil, trygg grund att stå på. För då kan vi bjuda så mycket mer på oss själva, tror jag någonstans. När vi känner att vi har lugn och ro hos oss själva. Och det är ju både den mentala resan naturligtvis, var och en behöver göra både psykiskt men också utifrån kunskap och utbildning och hemförhållanden och allt sånt, tror jag. Ja, jag tycker det är intressant det du säger, för det är ju någonting som jag också har fastnat på med hela direktdemokratin, att det blir en motkraft till polarisering. Ja. För det är enare istället för att splittra. Så det är ju en viktig, eller en del som jag verkligen så har fastnat för i hela det här grundkonceptet. Ja. Så framtiden, den är ju, du får ju, vi har ju väldigt mycket mer öppna dörrar genom ett direktdemokratiskt system. Så vi kommer ju kunna påverka betydligt mycket mer. Ja, men visst är det så. Jag menar, allting är ju som det är idag. Alltså vi har ju vårt samhällssystem någonstans som det ser ut. Och jag menar, det kommer ju ta tid att göra om det naturligtvis. Men vi får lite inslag och vi öppnar, som vi då knapptryckarna, öppnar upp dörrarna för folket i höst när vi kommer in i riksdagen. Och vi blir ju en liten inkörsport sådär, både för folket då framför allt, och visar vad politik är och att vi kan förmedla politik på ett lättförståeligt sätt. Det är ju min förhoppning. Att gemene man faktiskt ska kunna få ett ökat intresse, och att man väcker det intresse, om inte annat, för att folk känner lite grann att det jag gör faktiskt har betydelse. För det är mycket det som handlar om. Alltså, man brukar prata om ett begrepp som heter KASAM, känslan av sammanhang. Att man behöver ha ett sammanhang i sitt liv, man behöver ha en förståelse för det som händer runt omkring en, för att man också ska kunna, tänker jag, vara engagerad någonstans. För blir man inte inbjuden till att få möjlighet att påverka, då tappar man ju det. Då får väl de där sköta det där, jag orkar inte. Alltså det blir lite den mentaliteten om jag går till mig själv ibland. Jag vill bara titta på det här systemet som man har idag, där man någonstans gör den här röstningen en gång var fjärde år, och sen efter den dagen du har lagt den rösten så har du ingen chans att påverka. Och man har ju dessutom sett ganska många exempel på ganska allvarliga och viktiga frågor som man någonstans då sa för 4 år sedan, sen efter 2 år så har man bestämt att det där var inte vad vi tyckte längre, och då står du ju någonstans för den rösten i 2 år till, och även om du inte står för frågan eller sakfrågorna i det liksom. Nej, men visst är det väl mycket så. Och det är ju så, alltså våra politiker, det är klart, de gör ju mycket. Jag ska inte förringa politikers arbete, och det är klart att det är säkert ett hårt liv periodvis att vara politiker. Men jag tänker att jag jobbar ju till exempel i en kommunal organisation, och jag kan väl själv säga att de kommunala organisationerna kanske inte är de mest effektiva organisationerna. Om man ser på en helhet så. Och vad är anledningen till det? Ja, då måste man ju kanske göra någon större organisatorisk analys på det. Och jag tänker att riksdag och regering kanske, och den organisationen fungerar säkert på samma sätt. På något, alltså lika ineffektiv på sätt och vis. För det bara rullar på. Och där byter de ju dessutom ut folk lite titt som tätt. Så jag menar, de kommer ju aldrig, jag tänker att de kommer ju aldrig in i något arbete på det sättet. Så att
Nej, jag tror ändå att vi lätt kan krympa ner den där organisationen och då flytta över makten till folket och göra organisationen mer kanske enklare, så att det inte kostar lika mycket, eller att man inte lägger ner mycket, lika mycket tid på onödiga saker som att stå och tjafsa till exempel om det ena eller andra och aldrig komma framåt. Så tänker jag lite grann, tror jag med. Men man måste ju tänka på lång sikt. Alltså jag kan ju som, alltså 10 år, 15, men direktdemokrati handlar ju någonstans också om att vi formar direktdemokratin tillsammans. Ja. Så vi kan ju som egentligen bara sitta och idag och spåna om att vi har ett utgångsläge med knapptryckaren, med ett utgångsläge med 100% direktdemokrati. Men hur det ser ut om 10, 15, 20 år, det är ju ingen som vet. Nej, det är ju ingen som vet hur det ser ut i nästa månad, känns det. Nej, så att det viktigaste är ju ändå att vi ger folket en möjlighet att ta ansvar, att ha det här medborgerliga, alltså man kan ju kalla det samhällskontraktet eller vad man vill, medborgarkontraktet, att man har ett ansvar för sitt eget land på något sätt och vara delaktig i processen. Men jag tänker, det där är ju också någonting som måste formas redan från att vi är små. Jag menar, som, det kanske är en fel uppfattning av mig, men jag har hört någon gång att i USA till exempel så har man väldigt mycket inslag i skolan om till exempel att lära barnen argumentera, prata mycket, att kunna stå och offentligt och föra sin talan. Att det är lite grann en kultur, man ska säga. Och jag tänker, då kanske man ska ha något liknande även för direktdemokrati, att man lär barnen att stå på sig och föra resonemang och dialoger och diskussioner och att vi inte, ja, jag vet inte, blir den där som knyter handen i fickan och är tysta mera. Jag hade ju gärna sett just det du säger med dialog. Ja. Lära våra barn en dialog. Ja. Alltså inte debattera och inte argumentera och inte diskutera, ja, utan att ha en dialog. Att det någonstans, för det blir det ju, tar du bort partipolitiken och så sätter du Sverige som ditt parti istället. Ja. Eller din, så jag menar, då blir det ju det som blir det gemensamma i det hela. Liksom. Så det blir ju egentligen en rak överflyttning. Ja, visst. Ja, det är spännande tankar och det är ju det som är lite roligt i detta läget också, någonstans kunna filosofera om. För det enda man kan se och det vi vet är ju någonstans att vi vill lämna in direktdemokrati som ett koncept, ett rent koncept där folket röstar i sakfrågor. Det är det vi vill lämna. Eller det är det som kommer lämnas in. Och sen då vad som sker efter, det sker ju i samspråk med folket. Alltså jag blir bara lycklig om det är så att vi på något sätt ser att vi, alltså nu pratar jag ju från mig själv då, men att om vi på något sätt bara ser att knapptryckarna skulle vara en representant i riksdagen. Alltså vad folkets representant, ja, så som vi har pratat om att vi bara kommer rösta som folket vill. Då har ju alltså folket möjlighet att rösta och få sin röst presenterad rakt in i kammaren eller plenisalen. Och där politikerna faktiskt får tänka till en gång till. Lite grann som en MBL-förhandling i arbetslivet, facket har rätt att kräva en sittning med arbetsgivaren för att kunna påverka, för att eventuellt få arbetsgivaren att ändra sig. Så skulle det ju även vara i politiken, att politikerna faktiskt får folkets röst och faktiskt en gång till har möjlighet att tänka igenom, blir det här ett bra beslut eller folket tycker något annat. Ja, det borde väl nästan finnas en liten klausul där att går de emot folket så är man tvungen att ta den runda till. Ja. Och jag menar, så funkar ju arbetslivet, mer eller mindre. Och där kräver vi ju som medarbetare inflytande, och ja, framförallt via fackförbunden, att man ska ha MBL-förhandlingar och så vidare, medbestämmande lagen som MBL står för. Varför ska vi inte kräva det i vårt vardagliga samhällsliv? Utifrån politiken. Jag tycker det är väldigt, väldigt märkligt. Ja, det finns utrymme till förbättring. Absolut. Det kommer vara roligt att göra den här lilla resan och se lite folks olika tankar och idéer om en framtid med direktdemokrati och vad det skulle kunna ge oss för möjligheter. Ja, alltså det är klart. Och sen, det är klart att vissa är ju
Alltså vissa är ju kanske rädda för förändring, alltså, men det är ju normalt. Man vet vad man har, men man vet inte vad man får. Och för vissa tar det väldigt lång tid, och det är ju mycket det handlar om, psykologi också naturligtvis. Att man måste förbereda folk för förändring och prata igenom och prata upp mål och så vidare. Så där. Det långsiktiga målet för knapptryckarna, det är ju som vi har sagt att inte ha riksdag och regering och ha en administration istället. Och det blir ju nästan, säger en del, som det är idag. Ja, det är klart att det finns en administration i riksdagen och regeringen idag. Men vi har inte politikerna då. Vi har inte någon som bestämmer åt oss, utan det är vi själva som bestämmer. Och sen har vi en administration som genomför folkets beslut. Och utreder folkets beslut. Och presenterar fördelar och nackdelar utifrån folkets beslut. Och sen får folket återigen ta ställning till, utifrån de analyserna, blir det här ett bra beslut för Sverige? Blir det ett bra beslut för mig? Svårare behöver det inte vara, tänker jag. Nej, och sen ger det väl också möjlighet egentligen att, för jag menar, ta sig dåligt beslut idag, då är det beslutet taget. Ja. Men jag menar, har du omröstningar, kan du ställa frågor och ha en kommunikation ut. Och så, ja. Så även om du gör ett dåligt val, så skulle du kunna revidera och ändra ditt val. Absolut. I efterhand. Ja. Och jag tänker också någonstans att om jag tittar på mig själv, ja, jag kommer säkert inte personligen vara intresserad i alla frågor som kommer dras fram till omröstningar och så vidare och sådär. Men då tänker jag, då gör jag ju ändå den bedömningen någonstans att, ja, men det är ingen viktig fråga för mig, utan det där finns det andra som jag ändå tycker verkar vettiga, som har bra argument och det. För jag kommer ju hela tiden kunna följa den här omröstningen och alla argument som också presenteras i omröstningen. Så jag kommer ju kunna följa processen, tänker jag, som medborgare, utan att själv egentligen behöva kanske engagera mig så mycket om jag inte känner att jag vill det. Och ändå kunna luta mig tillbaka och känna, ja, men de där upplever jag har koll på läget. Och de, ja, men de får rösta. Det är lite grann så jag tänker att det kommer bli till viss del. Ja, det finns väl, och det är väl också en sån, man kan göra det på olika, lägga upp några olika alternativ, för det är som du säger, någonstans genom att folk inte röstar och de som är intresserade röstar, så blir det ju de som är engagerade i frågan. Men sen finns det andra förslag och alternativ, att du skulle teoretiskt sett kunna delegera din röst, så att är din morsa väldigt duktig på ekonomifrågor, ja, till exempel, så kan du delegera det till din mamma då, ja. Eller, så det finns ju olika valmöjligheter och lösningar på hur man ska kunna hantera, ja. Sen samtidigt så tror jag väldigt mycket av de här frågorna som kommer upp hade inte kommit upp om folket hade ställt dem. Nej, det är också det jag tror, att många säger också att vi, vad är det 3000 frågor eller 9000 frågor per år som riksdagen avgör. Men någonstans så tror jag att vi kommer inte ha uppe så många frågor i ett direkt demokratiskt land. För det finns ingen anledning att ha så mycket frågor. Nej, då kommer ju skjutas. Alltså det kommer ju bli en, alltså den där pyramiden vänder du lite på något, ja, sätt. Så den, ja, nej, det blir nog inte. Och jag tänker också någonstans att kommunerna kommer ändå få mer makt. För nu knapptryckarna vill ju förändra det politiska systemet utifrån riksdagen och det. Men sen har vi ju kommunnivån också. Den är ju en lägre nivå. Och där har vi inte ens börjat egentligen diskutera. Och min tanke, och även den tanke som jag hade innan då, innan jag hittade knapptryckande, var ju att kommunerna ändå i mitt partipolitiska program, att kommunerna skulle få mer makt. Mm. Ja, det är det jag menar med, om du att vända på pyramiden, ja, att det blir mindre och mindre, om man säger toppstyrt, ja, och mer och mer, ja, alltså att du drar ner. Och det, jag vet att det står i någon form av grundlag eller vad det står, men just att tanken är att beslut ska tas på så låg nivå som, ja, möjligt. Ja. Och det kan du ju bara göra genom ett direktdemokratiskt, ja, system. Annars, ja, kan du kan ju göra lägsta nivå, men då blir ju den lägsta nivå regering mer eller mindre. Ja, ja, visst. Så att det finns så mycket som jag tänker att man ändå kan se på lång sikt, men som ändå, som jag säger, kommer formas av folket. Mm. Så att knapptryckarna är en början till förändring. Men det är folket som avgör vart förändringen någonstans ska ta vägen. Jag tycker det var bra slutord. Ja. Jävligt bra slutord till mig. Om jag får lägga in en svordom, och det tycker jag, eftersom det är min lilla sommarprat, så fick jag göra det. Ja. Ja, nej, det var trevligt att få höra dina tankar och dina funderingar runt det här lite mer. Ja, trevligt. Så,
så tänker jag att vi kommer göra en liten uppföljning efter valet på de här. Och så ser vi lite vad, hur vi ska sätta fötterna den ena foten framför den andra Precis. Vid det läget. Ja, men det blir spännande resa och jag är verkligen glad att jag hittar knapptryckarna. Ja. Det är fantastiska människor i knapptryckarna. Vi tänker olika, vi är olika, vi kommer från olika livserfarenheter och vi har olika ryggsäckar som vi bär på. Men i grund och botten så är det bara fokus på direktdemokrati och inget annat, även om vi har personliga åsikter. Så är det viktigt, tycker jag, att skilja på sak och person. Enormt viktigt. Enormt viktigt. Mm. Då får du det som slutord istället. Då får du två slutord, men det tycker jag du är värd för det här engagemanget du har lagt in i det. Ja, tack. Tack Robin. Ja, tack Emil. Tack. Och tack med. Hej då.